Som IT-säkerhetstestare utför du tester på IT-system och nätverk för att identifiera sårbarheter och säkerhetsbrister. Du kommer att använda olika aktuella verktyg och metoder för att simulera angrepp och utföra säkerhetstester, och målet är att hitta och rapportera eventuella sårbarheter innan de kan utnyttjas i ett dataintrång. Som IT-säkerhetstestare är man ansvarig för att identifiera problem och rekommendera åtgärder för att förbättra säkerheten i IT-miljön. Och efter utbildningen så kan du skapa automatiserade skript för lösenordsknäckning och genomföra attacker för att komma runt olika skydd i nätverket. Och på så sätt så kan du bidra till att skapa ett säkert system. På IT-högskolan får du arbeta individuellt och i team, och IT-säkerhetstestare är en aktuell utbildning som sker helt på distans. Välkommen till IT-högskolan! Här startar din IT-karriär.